Tjena på mina bästa följare, jag vill testa Less Feast, fruktdricka, Exotic, eller vad fan det heter, ja, skitsamma. Ni får rätta mig om jag har fel, nu testar. Och jag har en gäst med mig här, Tim. Det skålar vi för. Skål. Ja. Vad tycker du? Ja, den var god. Ja, den var god. Har de lyckats med Less Feast? Ja. Får så? Jag går och hämtar det också. Yes. Nu har vi hämtat glas. Nu kan vi hämta upp här. Se vad det är för färg. Du som Sprite. Vilken skit. Coolt. Ja, vad fan är gott. Lucka kokos i alla fall. Så ni får följa den här snubben på hans kanal. Nu kommer jag länka i beskrivningen. Så hej då!